Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av 3S. Nu är det V75 som gäller och det är Bodentravet som kör den här lördagen. Riktigt tuffa tävlingar för oss spelare att bena ut. Vi har ju hela tre lopp här med 15 hästar. Utspridda över flera volter också i samtliga lopp där. Så att, ja, det är någonting verkligen att bita i för spelarna och det gillar vi på Travodens spel som har jobbat hela veckan. Har lyckats bena ut den här svåra omgången och vi ska bjuda på tre rubriker här som vanligt i 3S. Vi har bästa spiken, skrällloppet och chaset att bjuda på. Men först ut är som vanligt omgångens bästa spik. Omgångens bästa spik alltså hittar vi i V75-7 och det är nummer 7, Saxton. Daniel Wäjersten vinner ju lopp hela tiden, överallt. Det springer om det gamla hästar, unga hästar, söder eller norr. Han vinner med det mesta. 7, Saxton i V75-7 tror vi är en av hans nästkommande vinnare här. Vi ser bilder från senast. Då galopperar han visserligen kort bit efter start, men vi ser på bilderna här hur rapp han är första biten. Kanske inte ladda lika hårt den här gången, men oavsett, hästen är så pass snabb så trots på 7, han är nedstruken ett spår, så han är på 6 nu. Men trots spår en bit ut bakom vingen så tror vi han blåser till spets och stannar där hela vägen in i mål. Omgångens bästa spik alltså. Skrälloppet kör vi i V71 den här veckan. Vi har tre lopp med 15 hästar som jag nämnde. V71 är inte ett av dem, men det är ändå skrälloppet. Jämn nivå på hästarna, det är våldstart, lite stökigt hur det blir kört från start. Några som vill ladda mot ledning men som kanske inte är så heta vad gäller seriechans. Så att det kan strula här. Vi vill gärna nämna med 12 Fantastic Godiva som står perfekt inne i klassen här. Hade det varit bra läge på Fantastic Godiva så hade det nog varit tipsetta. Men vi ser bilder från senaste segern. Det var första gången han gick med aluminiumskor. Var lätta då från järnskor till aluminium och vann väldigt lätt. Det var ett billigare lopp men han såg ju väldigt, väldigt fin ut. Efter det, han såg som sagt perfekt in i klassen, så han har siktats mot det här. Det blir såklart aluminiumskor igen och ja, det är offensivt upplägg att vänta där och det tål han. Så att det ska bli väldigt kul att se här hur han hävdar sig på V75 med den här nya balansen. Han har gått bra på V75 tiden med järnskor, så att ja, vi tror att han är riktigt bra för klassen och trots sport 12 så måste man ta med Fantastic Godiva. Men det är en av flera alltså i ett öppet lopp, skrälloppet V75-1. Chaset alltså, tredje rubriken. Vilken häst anser vi är överspelad? Den här veckan går vi till V75-4 och hittar nummer 4, Jackpot. Oskar Berglunds fina häst, ska jag ändå säga. Han är väldigt bra, men vi tycker inte att han har visat den riktiga toppformen. Vi har bilder från näst senast här, det också var voltstart, så då måste han gå med vanlig vagn, vilket är ett minus för den här hästen. Vi har bilder här från näst senast, han gick med vanlig vagn. Fick en fin resa, men nej, det var inget extra till slut tycker vi. Han håller mest farten. Gör det okej som tvåa, men inte det här lilla extra som vi kanske eftersöker hos en häst som ska vara hårt betrodd på V75. Så att, nej, vi tycker nummer 4, Jackpot V75-4 är alldeles för hårt spelad den här gången också. Och chasar honom därför. Då var vi klara med de tre rubrikerna. Jag ska ta dem lite snabbt igen. Bästa spiken hittar vi i V75-7. Det är nummer 7, Saxton. Skrälloppet har vi V71 där vi nämner med 12 Fantastic Godiva som man inte får missa. Sen chasar vi nummer 4 Jackpot i V74 som vi alltså anser är för hårt spelad och vi tar inte med han på kupongen. Tack för att ni tittar. Glöm inte att klicka in på Travodens Spels live-rapportering på lördag som vanligt från 13.00 hela vägen fram till spelstopp. Där bjuder vi på den senaste och bästa informationen. Allt man behöver veta för att få 7 rätt på V75.